Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Ja, det här är vad coronakarantänen har gjort på mig. Jag har förvandlats till Kenneth Hyvel. Jag vet inte hur länge det kommer hålla i sig, men i alla fall. Hur viktigt är det egentligen att kunna relatera till karaktärerna i en film? Och jag förstår om ni inte kan relatera till mig just nu med den här jävla mustaschen, men hear me out. Det finns ju mängder av bra filmer och serier som handlar om rövhål som man inte alls kan relatera till. Som till exempel Arrested Development, Always Sunny in Philadelphia, Curb Your Enthusiasm och ja, listan kan göras väldigt lång. I de här serierna är ju halva poängen att man inte ska relatera till karaktärerna och mycket av humorn uppstår där. Man skrattar åt dem, inte med dem. Jag menar, när en karaktär i Always Sunny gör i princip vad som helst så sitter man ju inte där och bara haha, same alltså! Men vad händer när en film är full av rövhål fast poängen är att man ska känna igen sig och skratta med dem? Då blir det inte knivskarp humor som i de andra exemplen, utan då blir det Stockholm Boogie. Tanken med filmen Stockholm Boogie är att visa några sköna stockholmare under ett vilt dygn där allt kan hända. Man ska då sitta där och tänka, shit, jag vet en kille som är exakt så här. Eller, ja, en sån kväll har man ju själv varit med om. Problemet är bara att personerna de porträtterar är fucking idioter som man vill kasta ut för ett stup i varenda scen. Så de som relaterar till den här filmen är med största sannolikhet fucking rövhål själva. Nu finns det kanske några som tänker, men Felix, hur vet du att skaparna av den här filmen inte hade samma mål som de andra exemplen du räknade upp? Nu var du kanske lite för elak, va? Nej, för skaparna har själva sagt så här. Att vi ville göra en film som byggde mycket på improvisation. Låta folk spela karaktärer som ligger nära dem själva. De riktiga personerna är alltså inte så långt ifrån de här idiotkaraktärerna. Och den här recensionen från Movie Scene sammanfattar rätt så bra hur det är att kolla på filmen. Problemet med att titta på Stockholm Boogie är att det känns som att jag är den enda nyktra personen på en efterfest full med packade idioter. Ja, den här filmen kräver nästan att man är i stadiet av en fylla där reptilhjärnan tagit över och man inte längre kan forma meningar för att man ens ska få ut en gnutta ny av det. Och jag har ju tyvärr redan druckit upp all alkohol som jag hade hemma, för det finns ju inte så jävla mycket att hitta på nu under coronakrisen. Mer än att dricka lådvin och kolla på alla Fast and the Furious-filmerna. Ja, jag vet, jag har levt en jävligt sorglig existens de senaste veckorna. Men i alla fall, låt oss börja glo på den här jävla skitfilmen. Filmen inleds med att huvudkaraktären Jerka, Jerk, ja, pratar med sin flickvän Therese, eller typ sitt ex, eftersom att de tagit en paus. Men gumman, det är inte det handlar om. Det handlar bara om att jag måste känna att jag är kapten på mitt eget skepp. Men för fan, Jerka! Therese kommer att visa sig vara helt jävla psycho senare. Så man förstår ju varför han inte vill ha med henne att göra. Men att säga, jag vill vara kapten på mitt egna skepp, är ju så fucking douchigt oavsett kontext. Och syftet här är att man ska sympatisera med huvudkaraktären. Man tänker ju bara, fy fan vilket jävla självupptaget rövhål han är. Jerka hänger med sin galna kusin Hoffe, något som inte Therese gillar. Har inte jag sagt till dig att Hoffe inte är något bra för dig? Det låter som att det är en drog hon pratar om. Nej, du måste sluta ta Hoffe, Jerka. Du vet ju hur du blir på den skiten. Du gör massa grejer som du ångrar sen. Som när du spelade simläraren i Sune-filmerna. Det är fan inte bra för dig. Dessutom, Jerka och Hoffe. Så fucking dumma namn. Det låter som att de ska föreställa ännu trashigare versioner av Kenta och Stoffe från Mods-trilogin. Han som spelar Hoffe är också sångaren i Hoffmaestro som gjort den här låten som nog många lär känna igen. I am a highwayman. Och de refererar till honom som maestro på några ställen i filmen. Stannar här jag nu, maestro. Ja. Så ja, han spelar väl bara sig själv antar jag. Det är ingen bra grej i den här filmen. Hoffe som är lite av ett wildcard snor sprit i baren och kusinerna blir utslängda. Det finns dock en större kod röd i den här bilden. Och det är att Colin Nutley är exekutiv producent. Så Colin Nutley såg på riktigt potential i det här möget och investera i det. Kan inte säga att jag är så förvånad ändå. Fan, de här killarna är så jäkla sköna. På väg ut från den här festvåningen kombinerat med diskotek och bingo, ha? Så i ena hörnet sitter Maybrit 75 och duttar bricka. Och i andra hörnet står Jerk A och Jerk B och tar bodyshots och fistbampar till någon gammal EDM-dänga. Låter ju som himmelriket. Best of both worlds, va? I alla fall, väl ute så träffar de på en svart taxichaufför spelad av Sasha Message, mest känd från Sen kväll med Luke. Kör och håll käften! Han är på riktigt en av filmens få behållningar.
Flytta på den där jävla Kalle Anka-bild, din jävla flintiga satt. Om filmen hade varit 100% av honom så hade den varit asbra. Men han får knappt någon screentime alls. Jerka och Hoffe sticker ifrån filmens enda bra aspekt och snackar skit om Jerkas flickvän slash ex. Va? Du måste träffa Therese. Men skämtar du med mig nu alltså? Du kan ju inte vara tillsammans med dem med ett så vanligt namn. Du får skaffa en ny men en bättre typ Jonka, Hodda, kanske Ponky Donka eller något sånt. De diskuterar också deras stora plan för kvällen. Du och jag hämtar lite damer, tassar iväg till berget, klipper solnedgången. Det blir ju skitnice. Ja, det kanske blir skitnice bilder, men inte särskilt skitnice story. Vi sätter oss här och bara dricker sprit och kollar på solnedgången. Och det är det. Oscars material alltså. Trots att det är en värdelös idé så går Jerk A med på det och vi får se ett montage där de raggar på random brudar på stationen. Ah! Oj. Fan håller du på med? Förlåt, nej, men hörru. Fan. Ja, för det där skulle ju verkligen funka i verkligheten. Det här är väl deras försök till skämt, men det frambringar inte särskilt mycket skratt. Alltså jag och min kåta kusin är borta. Vinka, Jerka. Vi vill ligga på hål ikväll och ni är lyckligt utvalda så att... Såna bröder skulle man ju aldrig ragga på. Han måste ju vara riktigt desperat. Hoffe trillar framför en tjej med vilje och gör... Nattmacka mot mig är lite dunkelbelysning. Alltså... Vad fan nu det där ska föreställa? För ynka 400 spänn är stjärten din. Han gör allt utom att kyssa på munnen. Vad säger du? Och efter det där mötet tänker man att hon borde fly för sitt liv som en människa i verkligheten hade gjort. Men nej, hon kommer sen och vill hänga med dem. Du är klar för fan. Hon stod ju där och garva, sova ner eller jävla... Hej. Svårt att veta om det var karaktären eller manusförfattaren som var dum i huvudet där. Samtidigt som detta möget sticker i ens ögon går Therese till bingoklubben där Jerka och Hoffe var innan. Men när hon får reda på att de inte är kvar av den här snubben med tidernas konstigaste glasögon så att han klippt ut dem från en jävla pizzakartong eller så bestämmer hon sig för att hitta dem själv. Och vad är då det mest logiska att göra? Jo, leta upp en random snubbe som har en sjukt snygg Subaru. Shit vad den är fin! Och gör grym techno i Makulu EJ. Jag som har gjort den! Och lura honom till att leta upp ditt ex. Fan, tappat räkningen alla gånger som jag gjort det. Efter att några polare till Therese mött på Jerka och Hoffe på väg till Skinnarviksberget för att klippa solnedgången får hon ett tips om var de är och ett mycket tydligt signalement på tjejen de hängde med. Hur såg hon ut? Snygg. Ja, jo, det signalementet kan man ju verkligen hitta en person med hjälp av. Men det räckte tydligen för Therese som är på väg dit rasande med span efter snygga personer. När idiotgänget väl tagit sig upp på Skinnarviksberget började de dricka sketan. Och, ja... Yeah. Det är dock så gott. Här hade han tydligen fått instruktionen fri fest. Så det var någon scen när vi skulle ha sådär friform och fri fest när vi skulle så här, släppa loss. Och det här blev resultatet. Gillar också att manuset till den här miljonproduktionen är på samma nivå som mitt jävla gymnasieprojekt Lille Bengt. Den här scenen är ju praktiskt taget adlib inom parentes improvisation. Jag vet hur det ska se ut i alla fall. Mitt i den fria festen dyker filmens douchigaste karaktär upp och bjuder in dem till en fest. En annan fest då alltså. Skurken! Tjena, skurken! Purjo Basta 25, man kickar fet fest borta på Apberget. Ja, den snubben hade man ju stått ut med i mer än 5 sekunder. Så jävla skön alltså. Jag missar galen fest hittills i alla fall. Okej, men festen var ju uppenbarligen inte så galen om du kunde slita dig och komma hit. Douchkungen kommer på att han stämt möte med sin weed-dealer och Hoffe hänger på för att skaffa lite. Detta lämnar Jerka och Snygg ensamma. Nu låter du utsikten göra jobb och så tänk James Dean så kommer det här vara klart. Kontroll. Oj, va? Nej, här blir det inga barn gjorda. Vad händer hos Hoffe och douchkungen? Shoop! What up, playboy? Vad softish, softish. Okej, jag ångrar att jag frågar. Fixa giz, nej? Fixa... Ja, men alltså, skjut mig nu, alltså. Men för varje torrjuk tönt gänget gör så kommer bara Therese närmare sitt mål. Och när hon nästan är framme träffar hon på Hoffe. Hoffe hinner med nöd och näppe varna Jerka och en vild jakt slutar i att Jerka kommer undan. Therese har dock en plan. Är det någon som har slagit dig? Skitsamma. Vem är det? Nej, det var han, Sony Eriksson.
Så nu är Subaru-killen mer motiverad än någonsin att hitta jäveln som skadat Therese. Och Jerka är fan i klistret. Fan, så jävla nära rekord på Snake. För att komma på andra tankar snur töntgänget en cykel och sticker till Purjus fest. Men på väg dit stöter de på det här andra gänget. Vi har haft en sån jävla sjuk kväll ikväll. Ja, det är helt brutalt. Okej, jag trodde douchekungen var peak douche, men här har vi fan douchegudarna. Dock, yogan som bara sprang förbi och inte sa någonting i bakgrunden. Fucking legend! Asbra insats, antagligen min favorit i hela filmen, för man hatar inte honom i alla fall. Som tur är får douchegudarna inte mer utrymme i filmen. Allvarligt Natta, jag tycker det. Dina poler från Sarkovan var råsofta. Ja, jo, det är ju klart som fan du tyckte det. Alltså, far åt helvete. Egentligen alla karaktärerna kan bara fara åt helvete. Förutom joggan då. Han var faktiskt helt okej. De kommer i alla fall till festen och bara är där. Festen har såklart också en jävla bongocirkel. Så man säkert vet att det är en riktig jävla rövfest. Det går inte att ta dialog om det ska vara en trumcirkel under tiden. Tydligen så var detta en riktig fest de anordnade där alla, inklusive skådespelarna, faktiskt drack på riktigt. Professionellt där alltså. Det skapade också fler konflikter under inspelningen. Men det gjorde ju också att folk som sagt, bland annat Hoffe då till exempel. Jag kommer ihåg, vi hade en dust där när han var väl lite överförfriskad. Men jo, men Hoffe, koncentrera dig på scenen. Vi hade lite problem att få dit alkohol så vi fick lägga ut själva, jag, John och Kalle, och kör upp sprit så att folk skulle stanna, för annars skulle inte en käft vilja komma. Vi började tappa vibbe bland många på 2012. Ja, men till slut, vi tjackade 9 plafter bira. Ja, så deras riktiga polare var i princip lika röviga som karaktärerna i filmen. Fan, om inte vi får gratis sprit, tänk inte vi hjälpa till med att film. Samtidigt som den här jävla purjolöksfesten är i full galopp sitter Therese och Subaru-snubben och bondar. Nej, det där är ingenting. Det är bara, det är liksom debet och kredit. Absolut inga roliga grejer. Ja, du vet, det är manuset till en film jag skriver. Stockholm Boogie heter den. Några andra som försöker bonda är Snygg och Hoffe. Men det går inte lika bra. Men då är det i och för sig som jag alltid har sagt också. Inaven börjar en halvtimme utav stan. Nej, det är bra. För att kompensera för det här misslyckandet och avsluta natten slash morgonen på någorlunda high note så går de för att hoppa från Västerbron. Ja, men människan vill upp dit och hoppa. Alltså, snälla bara hoppa från den här bron så filmen tar slut någon gång. Men Hoffe, eller ska vi säga Hoppe, vågar inte hoppa. Vilket är förståeligt, för i verkligheten sa till och med filmen stuntmän att det var en korkad idé. Stuntmännen vågade inte själva hoppa. Så det är nog genuin rädsla han visar där. Jerka hoppar i alla fall och det slutar med att Snygg och Jerka hånglar sketan i vattnet. Hoffe blir förbannad över det trots att han innan implied att han ville att det skulle bli något mellan Jerka och henne. Nu låter du uttäckliga och så tänk James Dean så kommer det här vara klart. Visst, han snackade någonting om att han har fått känslor för henne i en bit som vi skippade innan. Hon är soft alltså. Är det klockor som börjar ringa? Vad är det som händer liksom? Men det är så jävla underutvecklat att det räknas knappt. Tydligen har Snygg epilepsi som triggas när två ärketöntar slåss. Förstår henne. Och de måste ta henne till sjukhuset. Vem träffar de då om inte svarttaxichauffören från tidigare? Du, stick åt helvete härifrån. Ber man Hoffe fara åt helvete har man min fulla respekt. Han är fan den bästa karaktären i filmen. Om man inte räknar joggaren då också. Samtidigt kör Subaru-snubben runt och letar, men nu med ledsam pianomusik i bakgrunden. Jag skaffade ju jazz-expansionen till Mercurio ID och gjorde den här. Sjuk va? Till slut råkar svarttaxisnubben hamna bakom Subaru-snubben och en sjuk biljakt sätter igång. Som är extra sjuk med tanke på att Sasha inte hade körkort. Jag började 66 att ta körkort. Men vi hade en klubb så jag kom alltid bak full. Alltså, fucking king han är alltså. Men jakten får ett abrupt slut. Nej! Nej! Jag tror jag sprängde turbon. Åh nej, inte turbon. Du måste ringa Bosse Bildoktor och Bergabära. De enda två som kan hjälpa i en sån här situation. Fan, de två,
är ju a match made in heaven. Varför har ingen gjort ett gemensamt tv-program med de två? I dagens avsnitt av Bosse och Bäras bilakut. Ah, hallå du Bosse, jag har bärat en Volvo här på E6-an. Jo du, kom in med den så ska jag reparera den ska du se. Fylla på motorolja, byta kamrem och det kommer bli så skoj! Efter att bröderna Douche lämnat snygg på sjukhuset går Jerka iväg på en promenad eller något och ringer Therese för att bli sams. Det går sådär. Vad slog dig? Vem? Hoffe. Jag tror inte att han har gjort det. Hej! Släpp henne! Han har gjort knäckare! Släpp henne! Så Jerka skiter i Therese och går tillsammans med Hoffe mot horisonten för att fortsätta vara rövhåll i all oändlighet och inte ha lärt sig någonting alls. Så ja, hur fan ska man sammanfatta den här filmen? Det är dåligt och det är bara åt helvete. Ja, typ så. Så det där var Stockholm Boogie. Jag står typ inte ut med att kolla på den här filmen. Karaktärerna ska vara relaterbara och roliga, men jag kan verkligen inte relatera till dem hur mycket jag än försöker. En liten grupp verkar hylla den här filmen som någon sorts kultklassiker med oförglömliga repliker. Men det enda jag ser är en svag story med karaktärer jag bara vill slå sönder. De flesta som hyllar den här filmen snackar om vilka kingar huvudkaraktärerna är, men de är ju bara fucking idioter. När den kom ut fick den, välförtjänt, riktigt dåliga recensioner. Men det finns ju som sagt några som fucking älskar den. Som till exempel första recensionen på IMDb som ger den 8 av 10 och snackar om den som att den är djup och har mycket att säga. Och även den här videorecensionen där en snubbe hyllar den till skyarna och snackar om vilka legendariska citat det är i filmen. Hej allihopa och välkomna till recensionsdags med Hugo Mattsson, Stockholm Boogie, som faktiskt är en av mina absoluta svenska favoriter. Och redan efter sådär en minut av filmen så bränner man av filmens första citat. Att jag är kapten på mitt eget skepp. Stockholm Boogie är en helt underbar film och filmen säljer Stockholm som stad på ett helt utomordentligt sätt. Aj fan alltså, ja. Det är bara att lägga ner för att recensera, för nu kommer jag alla vilja kolla på recensionsdags med Hugo Mattsson istället. Regissörerna till filmen har också sagt den här guldklimpen när de blev tillfrågade varför filmen heter Stockholm Boogie. Jag och Kalle har alltid varit övertygade om att det är en kommersiellt gångbar titel. Folk älskar ju att hata Stockholm, men även om man vill se den bara för att få spy galla så kan man ju förmodligen inte hålla sig för skratt. Kanske får man lite av sina fördomar motbevisade av att se filmen. Det fick motsatt effekt, boys. Nyheter 24 har ju såklart också hyllat den och var bland de första att breaka det här scoopet. Stockholm Boogie får uppföljare. Nej tack. Vissa av er som tittar kanske bara tycker jag är torr och tråkig som inte gillar den här filmen. Och det är okej, detta handlar uppenbarligen mycket om smak. Den här filmen föll inte med i smaken och jag skippar gärna att se den eller någonsin höra talas om den igen. Och ni kanske också tänker att ah shit, du måste hata stockholmare framför allt annat. Nej, det gör jag inte. Jag hatar bara de här personerna. Men tack vare Sasha, joggaren och den här snubben som var med i en scen som vi typ hoppade över så får filmen 10 av 10. I sommar kommer vi, förhoppningsvis, åka ut på en ny Felix recenserar-turné. Det går att köpa biljetter till den på montefiantobiljetter.se. Och den här gången kommer vi recensera tittarnas egna filmer. Städerna vi ska till är Malmö, Växjö, Jönköping, Norrköping, Örebro, Västerås, Stockholm, Uppsala, Borlänge, Umeå, Luleå, Östersund, Karlstad, Helsingborg och Göteborg. Med tanke på coronaviruset finns det en risk att vi får skjuta fram turnén, så därför har vi sett till att vi redan nu har ett reservdatum för varje visning. Om det händer så kommer ens biljett automatiskt gälla det nya datumet, och kan man inte det nya datumet får man pengarna tillbaka. Så köp en biljett på montefiantonbiljetter.se så ses vi där. Och jag kanske har rakat av mustaschen tills dess, vi får se. Det här avsnittet sponsrades av Paolo Robertos döda karriär. Nu har du kickat din sista sidekick liksom bara.